återvänder till Sverige några minuter bara på slutet. Mm. Det är 32 år sedan Olof Palme mördades. Mm. Och Christer Petersson, den nya chefen för Palmegruppen, han uttalade i veckan att han är tämligen övertygad om att det här fallet kommer att lösas. Vad handlar detta uttalande om? Vill han ha mer pengar till sin verksamhet eller tror han på att det finns en lösning? Alltså, vi kommer för sannolikt inte att lösa den här mordgåtan och jag struntar egentligen i det. För det finns betydligt viktigare saker att lägga pengar och polisresurser på. Ja, det är 10 miljoner om året hörde jag någon siffra. Ja, men det fattas poliser för att utreda våldtäkter, mord. Det utreds färre brott i Sverige idag. Svenska folket har ett rekordlågt förtroende för polisen. Ska man i det läget lägga så här mycket tid och pengar på en utredning? Ja, om Palmemordet. Jag tycker det är konstigt. Jo, men även det här måste ju... Alltså man måste ju någonstans göra en rimlig bedömning. Tror du det är på klart, honom? Alltså, samtidigt känner jag så här, har vi hållit på i 32 kan vi väl hålla på något år till då? Om han nu, alltså genom någon månad till då eller vad vi nu liksom... Det fattas poliser, polistätheten minskar, det finns inte resurser. Varför ska vi inte lägga det på att skipa rättvisa för människor som lever här och nu? Det måste prioriteras rätt här. Han borde ge oss en ledtråd då. Jag tycker att det skulle räcka med att polisen har en beredskap för att ta emot nya eventuella vittnesmål eller någonting, men just detta de håller på hela tiden att tröska sig igenom hela detta dokumentsamling med, jag tror 1 miljon pärmar eller något sånt där. Tröska sig igenom detta gång på gång några gånger per årtionde. Det kommer inte att leda någonstans. Och sen är det någon annan sak med det här. Så jag är så hjärtligt trött på att allt som Palme var intresserad av, politiken, ideologin, begravs under den här utdragna trillen som aldrig får någon lösning. Ur det perspektivet så kanske alltså, jag håller med att det är tjatigt, vi borde försöka nå fram till någon slags ny lösning, eller? Eller bara finna frid och säga... Ja, men någon är ansvarig på polisen och för att ta hand om nyinkomna vittnesmål. Det borde väl räcka, tycker jag. Fast det jobbiga är ju att var det typ 130 personer ungefär har ju sagt att det var de som mördade honom. Så att, och då kan man ju bara ana den här högen av folk som tipsar om allt möjligt mellan himmel och jord. Mm. Alltså, det är ingen lätt politik uppgift heller. Politiken är inte bara en vilja utan att välja och det gäller robot, även här. Det är en robot, tror jag. Ja. Vi är lite exalterade här den här morgonen eftersom vi har Björn Fransén, Sveriges första och enda trestjärniga kock här ska laga mat. Har ni ätit Björns mat? Nej. Nej, faktiskt. Nej. Har ni åkt Vasaloppet? Nej. Vi tänkte köra chili-frågor. Ja, jag skulle gärna göra det någon gång. Då har vi också vi har Madeleine Westin, vår meteorolog, som deltagare 2019, samt Göran Greider. Vad roligt. Jag åkte 7 kilometer här om dagen. Jag var helt slut, men det är bara 9 mil. Så att... Ja, det är helt år på. Ja, det är i alla fall en tradition att ligga på soffan och titta, tycker jag, här första söndagen i mars. Med popcorn. Tack för idag. Tack för det. Det piggade upp.